Välkommen till den här presentationen som handlar om första världskriget. Den här presentationen kommer att handla just om vägen till kriget, alltså orsakerna till det. Och en framtida presentation kommer att handla om krigets förlopp och konsekvenser. Första världskriget hör till de mest om diskuterade händelserna i historien. och... I den här presentationen så är det bra att ha med sig några frågor att fundera över. Den första är den här. Varför blev det krig 1914? Vad var det som gjorde att kriget bröt ut då? Vi ska titta lite på olika faktorer bakom det och försöka få lite grepp om den här ganska komplexa händelsen. En annan fråga som hör ihop lite med den här är om kriget var oundvikligt. Var det nödvändigt att det skulle bli ett krig i Europa 1914? Hade det gått att undvika? I så fall hur? Och sen förstås, varför är det här kriget viktigt att känna till? Den här tredje frågan tänker jag kanske kanske framförallt besvaras i nästa då som handlar om krigets förlopp och konsekvenser. Hur det påverkade världen. Men, men det kan vara bra att redan nu, för det kanske finns vissa saker som hjälper till att besvara den frågan redan i det här med krigets utbrott. Var rör vi oss någonstans då vad gäller det här första världskriget? Ja, Kriget utbröt 1914 och var det till 1918 och utkämpades mellan två stycken eh, stormaktsallianser. Eh, den ena brukar kallas för centralmakterna och bestod av Tyskland och Österrike-Ungern. Eh, Österrike-Ungern eh, kommer jag fortsättningsvis bara kalla för Österrike men när jag då pratar om Österrike i det här sammanhanget så, så menar jag just Österrike-Ungern Den andra alliansen kallades för Antanten. Det är ett franskt ord som betyder samförstånd och den bestod av Frankrike, Ryssland och Storbritannien Sen när kriget bryter ut så blandas fler länder in Bulgarien, Osmanska riket går med i centralmakterna. Medan Italien, Serbien, Rumänien, Grekland hamnar på antantens sida. Och ett, några utomeuropeiska makter går med också, men det, det ska vi titta på i nästa presentation. Själva startpunkten för det här kriget brukar man säga är skotten i Sarajevo den 28 juni 1914. Då är det en ung bosnien-serbisk student Gavrilo Princip heter han som tillsammans med några kompisar planerar att mörda Österrikes tronföljare Frans Ferdinand och hans fru. Och just Princip han lyckas med det här. Han lyckas komma inom skotthåll. Och skjuter både Frans Ferdinand och hans fru. De dör. Eh, som följd av det här tar Österrike och ställer en massa krav på Serbien och när Serbien vägrar gå med på de kraven så utbryter krig. Så här långt kan det verka ganska förhållandevis enkelt i alla fall. Alltså det är ett terroristiskt attentat. Österrikes tronföljare blir mördad. Österrike ställer en massa krav på Serbien som har associerat med de här terroristerna. Och när Serbien vägrar så blir det krig. Men hur sjutton kan det här, en konflikt mellan Österrike och Serbien, leda till ett stor krig? Ja, för att svara på det behöver vi få lite grepp om andra saker i Europa vid den här tiden. Och då är det framförallt Tysklands roll som man brukar lyfta fram. Tyskland var en förhållandevis ung stat i Europa. Det hade bildats 1871 genom en sammanslagning av de ett, ja, större delen av de olika tyskspråkiga staterna i Europa. Och när Tyskland blivit ett enat rike så blev det den dominerande stormakten. Tyskland hade den starkaste armén en kraftigt växande industri. Den som, var, ja, den som gen lyckades genomföra det här enandet av Tyskland var sen då statsminister i Tyskland. Han hette Bismarck och Bismarck han förstod det här att Tyskland genom sin oerhörda styrka var dominerande i Europa. Följden av det var att han inte tyckte att Tyskland behövde vara särskilt aggressivt utan han förde en ganska försiktig utrikespolitik. Han byggde upp ett allianssystem där Tyskland var allierat med Österrike Ryssland och Italien. De här tre andra länderna, framförallt var Ryssland och Italien, hamnade ofta i bråk med Österrike. Men genom det här allianssystemet så fungerade Tyskland som en slags medlare mellan de här tre länderna och förhindrade att de började bråka med varandra och därmed så upprätthöll Bismarck en förhållandevis stabil position i Europa. Vi kan lägga märke till att två av stormakterna inte fanns med i Bismarcks allianssystem. En av Storbritannien som vid den här tiden var ganska ointresserade av vad som hände i Europa och lät de andra stormakterna hållas så länge ingen försökte starta några krig för att erövra hela Europa eller så. Den andra makten, är Frankrike och det här var medvetet från Bismarcks sida. Han ville inte ha mer Frankrike i det här. Eftersom Tyskland var så pass ungt så tänkte sig Bismarck att de behövde en yttre fiende för att fungera som sammanhållande kraft och han utsåg Frankrike till den fienden. Och höll då Frankrike diplomatiskt isolerat. Så att Frankrike var fienden men de franska regeringen var väl medvetna om att de var mycket svagare än Tyskland och inte kunde göra någonting mot Tyskland så länge de stod ensamma. Så länge Bismarck sköter det här så funkar det ganska bra. Men 1890 så har Tyskland fått en ny kejsare. Den förra tyska kejsaren lät Bismarck sköta det mesta och la sig inte i politik. Men den nya, Wilhelm den andre, han sparkar Bismarck och vill bestämma mycket mer själv. Till saken hör att Wilhelm den andre var, ja, om vi tar det kortfattat, så var han ganska mentalt instabil. Han hade en massa drömmar om militära erövringar och att bygga ett jättestort kolonialvälde för Tyskland och så. Och han beter sig dessutom väldigt oförutsägbart. Så när han håller på att styra tysk utrikespolitik så blir följden att uh, han oroar alla de andra stormakterna. En månad så uh, pratar han om att uh, britterna är våra vänner och ryssarna, de är det stora hotet, de måste vi passa oss för. Uh, nästa månad så har han helt ändrat uh, uh, tonläge och pratar om uh, vi och Ryssland det är goda vänner, det är britterna som är, som är problemet i Europa, de är farliga. Och, så. och det här gör att ingen vet riktigt var de har Tyskland som då är Europas starkaste makt. De andra blir ganska oroliga och fundersamma. Och en följd av det här är att ryssarna backar ur det här allianssystemet. Vi ska gå vidare och titta lite på andra grunder för just konflikter mellan länderna. När, när Ryssland backar ur från Tysklands allianssystem så blir det istället ett system i Europa av två stormaktsallianser. Istället för Tysklands enda så blir det nu dels det tyska allianssystemet där Tyskland är dominerande och så är det Italien och Österrike som partners. Och sen så blir det ett annat alliansblock med Frankrike, Ryssland och Storbritannien. Som alla tre kände sig av olika skäl hotade av Tysklands konstiga utrikespolitik. De här allianssystemen, de var designade så att de skulle förhindra att ett storkrig bröt ut. Idén var, säg att ett land anför ett annat, Säga att till exempel Tyskland anför Frankrike. I så fall så var Enligt alliansöverenskommelserna så var Ryssland och Storbritannien skyldiga att gå in i kriget för att hjälpa Frankrike mot Tyskland. Österrike och Italien i det här fallet hade inte någon skyldighet att gå in och hjälpa Tyskland för det var Tyskland som hade startat kriget genom att anfalla och det här gällde förstås tvärtom om det var Frankrike som skulle anfalla i Tyskland så då skulle Italien och Österrike vara skyldiga att gå in och hjälpa Tyskland medan Ryssland och Storbritannien inte hade någon skyldighet att gå in och hjälpa Frankrike i ett sånt fall för det var Frankrike som hade börjat det här var tänkt att det skulle stoppa storkrig ehm. En annan faktor som kommer in här är nationalismen, det här att alla länder är oerhört nationalistiska, talar om för egna folket Åh, vad vi är bra, vi är bättre än alla de andra och från det är ju steget lite till att börja tänka att vi borde ha mer inflytande i världen och mer att säga till om. En annan faktor är kapprustningen. För att vara trovärdiga allianspartners så behövde man en stark militärmakt. Alla makter håller på att investera mycket i militären, antingen i armén eller i flottan, eller i Tysklands fall både och. Från och med Wilhelm II så börjar Tyskland rusta upp en stark flotta. Den enda andra makt i Europa som hade en riktigt stark flotta, det var Storbritannien, så de blir förstås hotade av det. Vi kan fundera här på andra underliggande faktorer som spelar in. Vi har industrialismen, hela det här med konkurrens och tillväxttänkande som naturligtvis spelar in i kapprustningen. Att man bygger upp, man ska ha en starkare armé, mer industri, mer utveckling och så. Vi har imperialismen vid den här tiden. Alla länderna försöker i någon mån utöka sitt inflytande över olika delar av världen. och Det är viktigt att påpeka att imperialismen som sådan ledde till en del konflikter mellan stormakterna. Ingen av dem kan sägas ha lett till det här kriget i sig. Men, utan, utan de löses genom olika förhandlingar. men själva Idén med imperialismen kan man tänka sig kanske ändå ha påverkat. Makterna är vana vid att era över områden. De är vana vid att det uppstår olika konflikter. Och är därmed kanske mer beredda på att ja, här kan det bli krig. Och här kommer förstås ytterligare en faktor, nämligen det socialdarwinistiska tänkandet. Som vi tittade på i samband med imperialismen. Just den här idén att tillvaron är en ständig kamp, det gäller att roffa åt sig så mycket som möjligt själv och hur det går för andra, det är helt ointressant. När det tänkandet präglar hur staterna fungerar, att man tänker sig just att ja, men det gäller för vår stat att bli så stark som möjligt genom att roffa åt sig så mycket som möjligt. Då, mm kan det ju börja bli lite knepigt. Eh, I synnerhet som i socialdarwinismen ligger just den här föreställningen att krig är en naturlig del av tillvaron. Så, så det är inget konstigt att det blir krig eh, förr eller senare. Då kanske man är mer beredd och även benägen att när en konflikt utbryter så kan man vara ganska beredd att ta till vapen faktiskt. Vi eh, ska titta närmare lite på den här eh, konflikten mellan Österrike och Serbien och då är vi i sydöstra Europa. Den delen av Europa heter Balkan. Och Balkan på 1800-talet dominerades av tre stycken imperier. Det var Österrike, det var Ryssland och det var det Osmanska riket. Av de här tre så var det Osmanska riket det svagaste och höll på under hela 1800-talet så höll det Osmanska riket på att falla sönder mer eller mindre. Eh, när Osmanska riket faller sönder så uppstår olika eh, småstater på Balkan och det är de vi ser på kartan här alltså Serbien, Rumänien, Bulgarien, Albanien och Grekland. Och de här småstaterna, de var precis som storkusinerna i övriga Europa så var de väldigt, väldigt influerade av nationalism. Och det är här då som det blir en konflikt mellan Serbien och Österrike. Serberna drömde om att alla serber skulle vara en del av, av deras land. Kanske till och med alla som talade slaviska språk på Balkan, sydslaverna eller jugoslaverna. Eh, problemet med det här var att det fanns då en massa folk i Österrike som talade slaviska språk som kroater och slovener eller för den delen faktiskt var serber. I provinsen Bosnien, som jag har markerat med en stjärna här, så fanns det en stor bosnienserbisk minoritet. Eh, och de här tyckte då de serbiska ledarna borde egentligen höra till Serbien. Eh, Ur Serbiens perspektiv så var det också, alltså Serbien är en småstat, Österrike är en stormakt, eh, Serbien hade ingen möjlighet att liksom starta ett krig mot Österrike för att ta de här områdena, då, då skulle de förlora. Utan istället så håller de på att uppmuntra till uppror och oroligheter i Bosnien och stöder då även bosni, bosniska terrorister som gör attentat mot Österrike och det är här naturligtvis som vi kommer tillbaka till skotten i Sarajevo och Gavrilo Princips mord på den österrikiska tronföljaren. Och här kommer vi då till hur det här utvecklar sig mot ett krig. När det här sker, mordet på Frans Ferdinand, så Tänker den österrikiska ledningen att nu gäller det att utnyttja den här situationen? Eh, vi vet att Serbien är sammankopplat med de här terroristerna. Så nu ska vi använda det här för att trycka till Serbien på något sätt. Och utrikesministern i Österrike, Berstold, han kommer på en plan att man ska ställa ett ultimatum till Serbien med en massa krav som är så hårda så att ifall Serbien går med på det så kommer de bli förödmjukade och tappa en massa prestige, så de olika slaviska folken på Balkan framförallt då i Österrike, kommer inte att se Serbien som ett liksom vettigt alternativ. Eh, om serberna går emot det här så har Österrike anledning att, att starta ett krig eh, som de kan förvänta sig att vinna. Österrike besegrar Serbien, eh, mycket troligt. Eh, det är klart, österrikarna var ju lite oroliga för hur skulle andra länder reagera på det här? Framförallt så hör de sig för oss Tyskland, deras bundsförvant. Och Wilhelm II, han är för tillfället jättearg. Hans kompis Frans Ferdinand har blivit mördad. Han är, så han säger när, när österrikarna kommer och hör, hör sig för. Dem, ja, men hur ställer sig Tyskland till ifall vi sätter press på Serbien? Då säger Wilhelm att vad Österrike gör mot Serbien så kommer de få, få Tysklands fulla stöd. Ja, Vad bra, tänker österrikerna. Så sätter de igång och skickar iväg sitt ultimatum till Serbien. Den serbiska regeringen under Nikola Pasic eh, inser att de har hamnat i en omöjlig situation här. Eh, de kan inte acceptera de här kraven för då... då ja, det är samma sak som att säga att eh, ja, vi lägger oss platt för Österrike. De vet att de kommer att förlora ett krig mot Österrike så de försöker förhala och inte ge några riktigt raka svar i den mån det går. Och så skickar de förfrågningar och ber om hjälp hos Ryssland som är deras traditionella beskyddare. Österrikarna, när de inte får några raka svar från, från Serbien så säger de att, ja ah, men fine, då är det krig. Och därmed så har vi ett krig mellan Österrike och Serbien. För att se hur det här nu utvecklar sig så behöver vi just gå vidare till Ryssland. För Rysslands ledning, det är ju ett tsardöme under Nikolaj den andra, så är det här med Serbien en prestigefråga. Ryssland har haft ett ganska dåligt 1900-tal så här långt. De hade förlorat ett krig mot Japan ungefär tio år tidigare och drabbats av ett en första revolution då som skakade hela landet. Men nu efter tio år så anser de att de har återhämtat sig ganska mycket. Och de, när de ser vad som händer så tänker de att nu håller ju Österrike på att få massor av inflytande på Balkan. Det här kan vi inte tillåta. I sådana fall så kommer folk inte tas på allvar som en stormakt. Så vi måste hjälpa Serbien på något sätt. Eh, hur ska vi göra det här? Ja, det rakaste som borde ge mest effekt är att vi helt enkelt hotar Österrike med krig. Vi tar och mobiliserar den ryska armén, ställer upp den och gör den redo för krig. Eh, men, nu är frågan här... Tyskland är ännu inte alls inblandat i det här. Om Ryssland ställer upp sin armé, de var ju naturligtvis förberedd för, för krig mot både Österrike och Tyskland. Men de ställer upp hela sin armé då hotar de ju Tyskland som ännu inte alls är inblandat. Och ur ryssarnas perspektiv, de tänker att alltså, ett krig med Österrike, det vinner vi. Men ett krig mot Tyskland, det är en helt annan femma. Så... Om möjligt så vill vi undvika att provocera Tyskland sa en förslag att alltså, vi ställer bara upp halva armén, den halva som är riktad mot Österrike Då kommer förhoppningsvis Österrike att backa från det här kriget med Serbien eller om de är dumma nog att fortsätta i alla fall så besegrar vi dem men vi hotar inte Tyskland på något sätt i det här sammanhanget eh, Kanske låter som en bra plan men då kommer generalstabschefen, högsta chefen för krigsmakten till Saren och säger att det där går inte. Nej, varför inte då för? Jo, säger Januszkiewicz, det är så här att vi har bara en krigsplan och det är att vi ställer upp hela armén mot både Tyskland och Österrike. Det är den enda plan vi har, det är det vi har planerat för. Ja, men... Ja, vi kanske ändå liksom kan ändra i planen och, och göra så att det funkar i alla fall. Äh, så det här är en, en jätteavancerad plan att ställa upp en modern värnpliktsarmé äh, som är delvis industrialiserad. Vi, alltså, trupperna ska skickas på rätt järnvägar och de ska ha rätt utrustning och ammunition och så vidare. Och så. Äh, håller vi på att mixtra i det här då kommer det bli en röra ett kaos av allting. Vi kanske inte kan ställa upp armén alls. Men, ja säg att vi ändå lyckas ställa upp halva armén, då, då kommer hela vår mobiliseringsplan vara en sån oordning så att om Tyskland ändå går in i kriget så kommer vi inte kunna försvara oss mot dem och då förlorar vi kriget. Jaha, säger tsaren, ja det är ju inte bra. Den risken kan vi ju inte ta. Så följaktligen så ställer Ryssland upp hela sin armé, börjar mobilisera. Eh, och Saren skickar ett brev till kejsaren av Tyskland där han säger att eh, nu på grund av att, vad Österrike gör så måste vi mobilisera vår armé eh, men det är inte riktat mot er så ni behöver inte bry er överhuvudtaget. Och då är vi tillbaka i Tyskland. Eh, för kejsar Wilhelm och hans regering och så blir den här situationen en prestigefråga. För det första, den ryska mobiliseringen är ju ett väldigt hot mot, mot Tyskland alldeles oavsett vad Saren säger. Hur vet vi att han är ärlig? De kanske passar på att trycka till oss också här. Men dessutom att, ja, kejsar Wilhelm lovade ju ett svagt ögonblick att han skulle ställa upp för Österrike. Eh, så han kan inte backa undan från det hur som helst dessutom, Österrike är den enda riktigt säkra bundsförvanten Tyskland har om de liksom överger Österrike nu ja, hur går det då med Tysklands prestige som, som Europas ledande makt? alltså, det ser ju jäkligt illa ut så nej, vi, vi måste nog göra någonting här, tänker tyskarna och eftersom Ryssland har börjat mobilisera sin armé så är det ju det för Tyskland att göra samma sak. Va? Men nu kommer frågan här. Än så länge så är det här ett krig i Östeuropa. Frankrike är ju inte alls inblandat i det här överhuvudtaget. Och ur tyskt perspektiv är ju Ryssland som är anfallande här. Det är de som börjar hota Österrike. Så, Frågan är ju, hur ska vi göra? Kejsaren eh, tycker att vi kan ju ta mobilisera vår armé och skicka den mot Ryssland. För vi behöver inte bry oss om Frankrike, de är inte inblandade. Eh, men, då kommer den tyska generalstabschefen, von Moltke, och säger att eh, det går inte. Nej, säger kejsaren, varför går inte det? Jo, det är så här. Vi har bara en enda krigsplan. Vi har alltid planerat för att om det blir krig, då kommer det bli krig mot både Ryssland och Frankrike, inte bara en av dem. Så, ja, om det blir krig, då har vi gjort upp den här så kallade Schliffen-planen som går ut på att vi först ska slå ut Frankrike och sen vända hela armén mot Ryssland. Ja, säger kejsaren, men, men nu är vi inte i någon konflikt med Frankrike så vi kan väl strunta i mobiliseringsplanen och liksom skicka armén österut istället. Alltså, nej, alltså, den här planen bygger på att tågen ska gå i rätt tid och allting är rätt planerat och så. Börjar vi mixtra i den så är risken att vi inte kan ställa upp vår armé överhuvudtaget. Och även om vi skulle lyckas med det här, att vi går in och ändrar i det och skickar om styrkor och så, så om Frankrike ändå går in i kriget så kommer vår mobiliseringsplan vara ett sånt kaos att vi inte kan försvara oss mot Frankrike och då kommer vi att förlora kriget. Jaha, ja, det är ju inte bra. Det, det, det är en alldeles för stor risk förstås. Så då säger kejsaren att ah ja men fine, då får vi ju agera enligt den krigsplan vi har. Vilket egentligen betyder att vi måste kriga mot Frankrike. Eh, Kejsaren gör ett sista försök att eh, bevara någon slags fred i väst och eh, skicka ett meddelande till franska presidenten eh, Poincaré och eh, säga att om eh, vi måste marschera in en bit i Frankrike men om, om ni backar undan lite så behöver vi inte hamna i krig utan sen vänder vi vår armé och skickar den österut så behöver inte Frankrike bli inblandat. Och man kan ju kanske gissa vad Frankrike säger om det här. De säger ja, fet chans att vi backar undan. Hur vet vi att det här inte är en krigslist från tyskarna för att liksom ja, komma in en bit i Frankrike innan vi börjar göra något vettigt försvar. Så nej, vi tänker ju inte gå med på det. Dessutom i situationen så har Frankrike egentligen ingenting emot ett krig? För de går gärna i krig med Tyskland om de har Ryssland med sig och det har de ju nu Ryssland är redan inblandat i kriget Frankrike drömmer om att eh, ta tillbaka de här gränsområdena eh, Alsace-Lorraine traditionella franska provinser med en blandad fransk och tysk befolkning som Tyskland hade tagit av Frankrike 1871. Och I Frankrike hade liksom en hel generation skolbarn blivit uppfostrade med att lära sig att det här måste vi ta tillbaka. Vi måste hämnas på Tyskland. Och nu har de ju faktiskt en möjlighet. Den sista makten i, som, som kommer in i kriget i det här skedet är Storbritannien Storbritannien har i Storbritannien är opinionen väldigt splittrad överlag så vill de flesta inte gå in i kriget även om det finns flera som tycker att vi måste stödja Frankrike och Ryssland, våra bundsförvanter här det som tippar över Storbritannien till att gå in i kriget det är just den tyska krigsplanen som ju går ut på att Tyskland ska invadera Belgien. Belgien skulle vara neutralt, inte för att någon, någon hade, eller skulle bry sig om det i verkligheten, ifall de, ifall de verkligen behövde så skulle de invadera. Det var så Tyskland hade tänkt. Men det ger Storbritanniens utrikesminister Edward Gray en utmärkt skäl för att säga, men titta, Tyskland bryter mot, mot det här överenskommelsen att Belgien ska vara neutralt. Eh, dessutom så är det många i Storbritannien som uppfattar det här som hotfullt. Om Tyskland ockuperar Belgien och tar de belgiska hamnarna så är de väldigt, väldigt nära för att kunna hota Storbritannien med en invasion. Så det här måste stoppas helt enkelt. Eh, och därmed så går Storbritannien också in i kriget. Och världskriget är alltså ett faktum. Ja, man kan ju stanna upp här och fundera lite. Vad var det egentligen som avgjorde att det blev ett krig? Finns det, finns det någonting i den här liksom kedjan av händelser som ja, var det avgörande? Som man hade kunnat, oh, var, var det nödvändigt att det skulle gå på det här sättet? Kunde man ha stoppat det på något sätt? Eh, det som ofta ses som den utlösande faktorn är förstås skotten i Sarajevo. Att Gavrilo Princip mördar Österrikes tronföljare det leder ju just till hela den här kedjereaktionen som kommer sen. Hade det blivit krig om det här inte hade skett? Någon utlösande faktor behövs förmodligen men hade man kunnat tänka sig att det hade blivit någon annan utlösande faktor? Hade det blivit krig på samma sätt? då? Ja, svårt att svara på men tål att fundera över. Allianserna lyfts ofta fram, de här allianssystemen där stormakterna hade skyldighet att stödja varandra och så. lyfts ofta fram och vi kan ju se det i kanske framförallt i tyska tänkandet i förhållande till Österrike. I någon mån är franska tänkandet i förhållande till Ryssland. Men... Eh, Tänka sig att allianserna helt avgjorde att det blev krig Ja, är mer tveksamt tror jag. Då måste man också förklara Italien. Italien var ju med i det här allianssystemet och var allierat med Tyskland. Men när hela den här situationen uppkommer så väljer den italienska regeringen att inte gå in i kriget. De står utanför. De motiverar det med att säga att det var Österrike som började genom att invadera Serbien. Så man kan säga Just det vem som är anfallare är lite öppet för tolkning och kan tolkas lite som man vill det. Tyskarna ser det som att det är ryssarna som börjar. Ryssarna och italienarna ser det som att det är österrikarna som börjar och sådär. Men faktum kvarstår, Italien kan uppenbarligen välja att inte gå, gå med i kriget på sin allianspartner Tysklands sida utan istället så står de utanför och väntar tills de får goda erbjudanden från båda sidor om vad de ska få när kriget är över och det slutar med att Italien faktiskt går med antanten de går mot Tyskland och Österrike och går in på den andra sidan, kriget. Så uppenbarligen så var de här allianserna inte alls så tvingande som man kanske kan tro. De olika staterna hade en frihet att välja att strunta i sina allianser, för det kunde ju Italien uppenbarligen göra eh, Vi kan fundera över militärens roll eh, Det här blir så väldigt tydligt i Rysslands och Tysklands fall där de här generalstabscheferna kommer in och påverkar Politikerna vill göra på ett visst sätt men militärerna säger att nej, det där går inte eh, Militärerna har Uppenbarligen bara planerat på ett sätt. På ett ganska stelt sätt. Och det påverkar händelseutvecklingen, begränsar valmöjligheterna för politikerna när de hamnar i den här situationen. som man skulle kunna argumentera här att det är militärerna som har alldeles för mycket inflytande över, över den ja, militära utformningen. En känd fransk statsman, Clemenceau, han sa just i samband med första världskriget att, ja, det här visar att krig är alldeles för viktiga saker för att lämnas åt militärerna. Men då politikerna måste ha mer inflytande. Men vi kan ju fundera på politikernas ansvar, för ytterst så hade ju ändå de ansvar för att, ja, hur den militära Plan planering utformades och det var ju de som fattade besluten som ledde till krig. Och ser vi till dem så, så är det ju så att var och en tänker utifrån sitt eget lands prestigesituation. Österrike kan liksom inte acceptera att Serbien kommer undan med det här. Utan känner sig tvungna. Vi måste göra någonting. Det här är en prestigefråga. Serberna kan inte lägga sig platt för Österrike, det, då tappar vi allt vårt inflytande, det går inte. Den ryska ledningen anser att de inte kan låta Österrike köra över Serbien. Den tyska ledningen anser att de inte kan låta Ryssland köra över Österrike. Frankrike anser att de inte kan låta Tyskland bete sig hur som helst. Och att de inte kan överge Ryssland i den här situationen för det är ju den enda möjlighet de egentligen har att på något sätt eh, ge igen på Tyskland och ta tillbaka de här gränsprovinserna det är ju om det blir ett krig där Tyskland samtidigt är i krig med Ryssland Storbritannien kan inte acceptera eh, den tyska invasionen av Belgien de kan, hade kanske tänkbart kunnat acceptera eh, att Tyskland besegrade Ryssland men när Tyskland hotar både Frankrike och Belgien så är hotet för stort mot Storbritanniens egna intressen för att de ska kunna gå med på det här. Risken är att Tyskland skulle bli alldeles för totaldominerande. Eh, så ja, väldigt mycket prestigetänkande utifrån egna statsintressen är det som de här statsledarna resonerar. Eh, slutligen kan vi, och då kanske vi är tillbaka i strukturernas makt. Nationalismen, kapprustningen, imperialismen, industrialismen och socialdarwinismen. Hur, hur de här påverkar ja, statsledarnas beteenden, vad som är möjligt för dem att tänka sig och vad som inte är okej okay för dem att tänka sig. Som just att ta en prestigeförlust för att undvika ett krig. Vad som är det avgörande här och huruvida det hade gått att undvika ett krig i den här situationen det är inte helt lätt att svara på förstås men ja, det är någonting som du får fundera över.